och välkomna till en ny video på min YouTube-kanal. Idag kommer det ytterligare, jag vet inte hur man säger, typ ytterligare en storytime, avsnitt 8. Men det blir ingen, Leo, det blir en storytime, men det kommer bli en liten twist. Så... ja, jag ska visa twisten snart. Om jag bara får göra en grej, jag pausar. Så, twisten är att jag ska äta lite under tiden. Så det blir typ en mukbang. Fast jag kallar det för storytime. Här har vi en burgare. Och sen har vi en chokladbit med lite salt på. Jag brukar salta chokladbiten, jag vet inte varför. Men det är jättegott. Men idag ska jag prata om hur min kanal kommer bli det här året och i framtiden. Det ska jag prata lite mer om. Så den här storytime kommer bli lite längre än de andra. Högst 10 minuter i alla fall. Så idag så skulle jag prata om det jag sa. Nej, vadå det jag sa? Jag menar... hur min kanal kommer bli framtiden och det här året 2020. Så ja, till våren nu så tänkte jag, jag vet inte, det blir inte så många vloggar tror jag inte. Men kanske några storytimes i alla fall kommer. Ja, det är det som kommer. Jag har inga annat att göra. Jag kan knappt lägga på storytime-videos. Och om ni undrar om det är någon klasskompis som kollar på det här. Så är jag bara sjuk. Jag är inte sjuk idag. Det lugnar ner sig lite. Ja. Men jag är... Alltså, jag vågar inte riktigt gå till skolan. Jag gjorde säkerhetsskull. För på morgonen var jag väldigt sjuk. Men nu är det inte det vi ska prata om. Nu ska vi prata om, vad var det nu? Min framtida kanal. Eller jag kommer fortfarande spela in på den här kanalen, men hur den kommer bli i framtiden. Ja, det första på våren. Jag tänkte göra så mycket på våren. Det enda, alltså kanske en liten vlogg på Grönan. Några vloggar blir det, inte så många tror jag. Men storytimes kommer det bli väldigt mycket. För att jag har inte så mycket annat att göra. Till maj, juni, till sommaren, början på sommaren, juni säger vi då, kan jag vlogga lite mer tror jag. Då, på sommaren är det vloggtid som jag har på mig på sommarlovet. Då har jag jättemycket vloggar framför mig. Så då kan jag ju... vlogga typ varje dag. Sen till mitten på sommaren, juli, augusti. Då åker jag på semester. Juli, början på juli åker jag på semester. Och jag ska till Dalarna i Mora. Mora heter staden. Och Bergkalås, och där ska vi hyra en stuga. Och vi har fått den nu, så där kan man filma lite. Och ja... jag kommer filma jättemycket i Mora, men det är långt kvar, för idag är det bara, vad är det för datum? 17 mars kanske, tror jag. Mamma, vad är det för datum? 24 är det. Va? Fjärde? Ja, men jag menar, vad är det för datum idag? 18. Ja, okej. 18 mars är det. Så det är ett tag kvar. Men vi kommer åka den 4 juli till, rakt till Mora. Sen kommer vi stanna lite på vägen och äta på McDonald's i Borlänge. Ni som vet, vet. Och till hösten det här året. Alltså det är jättelångt kvar. Men till Halloween så tänkte jag göra några vloggar också faktiskt. Så sommar och höst är vlogtime. Vinter och vår. Nej, inte så mycket. Men det är eftersom att det inte är så många högtider. Förutom julafton då och påsk.
Men det är ju väldigt många högtider ändå. Ja. Jag vet inte vad jag ska prata mer. Men jag pausar tills jag kommer på något. Sådär, nu är jag tillbaks. På påsklovet, då kommer det komma en vecka videos varje dag tror jag. 7 dagar i rad. Jag tror det bara. Jag får inte lova något. Men ja, det kommer komma jättemånga videos i sommar. Då kommer det bara regna videos från min kanal typ varje dag. I alla fall efter juni. Då kommer det regna videos. Videoregn kan man kalla det. Åh, jag vet vad vi ska ha som hashtag. Hashtag videoregn. Det är dagens hashtag. Om nu kommentarerna är på. Så om ni har kommit så här långt in i videon. Och då skriver ni hashtag videoregn. Det är dagens hashtag. Och... ja, det var typ det jag skulle säga. Men det börjar bli varmt. Det börjar bli jättevarmt. Så att det ska bli 10 grader, 11 grader varmt. Och det är på väg till vår som ni ser utanför här. Soligt. Jättesoligt. Fast klockan är 4:15. Ser ni hur soligt det är? Och... det är väldigt ovanligt, för jag är inte van med det. För jag menar, man är ju van med det där vinter. Men nu när jag blir vår så kommer de här sommarkänslorna tillbaks. Och på min kanal... så kommer det bara regna ut videos på sommaren, som jag sa. Och på min födelsedag kommer en video. Jag kanske filmar på Jump Yard. När jag har kalas i Jump Yard. Kanske. Med mina kompisar. Ja, det var typ allt. Men... det kommer komma en video, tror jag, på Jampi. Jag är inte säker, men jag lovar inget. Men jag tror den 25 april kommer det ut den. Och 18 april kanske kommer ut den också. Jag säger kanske, jag lovar inte. Ja. Det var väl... det är kul på Jampi. Så om ni tycker... alltså, skriv i kommentarerna om de är på... om ni vill se en video på Jump Yard med mig och mina kompisar. För jag vill gärna göra en video där. Så det kommer också i framtiden. Men först gör jag det som kommer före. Typ som påskafton, det jag kommer före. Då filmar jag, vloggar en påskaftonsvideo. Ska vi se om jag hittar någon ägg. Och alltså, jag tror inte på påskarna. Jag tror inte på det. Alltså jag menar, min pappa har faktiskt erkänt att det är han som är jultomten. Han har erkänt det. Så jag tror inte på någon sån här figur. Men jag tror i alla fall på Gud. Och Jesus. För att Jesus har ju funnits. Det står ju till och med. Det har jag läst. Ja, det var det jag skulle säga. Det kommer... jag ska fråga mina kompisar också om det är lugnt att jag filmar på Jump Yard. Och imorgon kommer jag till skolan. Jag var hemma måndag, tisdag, onsdag för jag har varit lite sjuk. Mm,
alltså, det kommer bli jättebra videos på sommaren och våren. Det kommer bli jättebra. Men på våren kommer det inte regna videos, men på sommaren kommer det bara videoregna på min kanal i alla fall. Vi har bestämt, nu har vi bestämt, att jag har en egen kanal. Jag och pappa har bestämt det. Och Fritte Höjden då är bara pappas kanal nu. Det har vi bestämt. Jag vet inte varför, men vi bestämde det i alla fall. Så det är inte... Alltså så inte jag två kanaler. Men som ni vet, prenumerera... Prenumerera på min kanal. Jag har 7 prenumeranter. Jag ska försöka när jag har 100 videos kommer nog många hitta mig på YouTube. Så jag ska försöka lägga ut så mycket videos jag kan. Men snart tror jag är inte säker, men snart så kommer det komma upp en till video. Där jag har på mig en dräkt. Som jag vill bara visa. Och sen får ni skriva i kommentarerna vad ni tycker om det. Ja, så det kommer ändå. Jag vet knappt vad jag ska prata om längre. 11 minuter och 39 sekunder. Vad ska jag göra? Ja... Gud vad rädd det blev där. Det var bara ugnen som... Nej, jag vet inte vad som hände riktigt. Men jag ska bara gå och hämta lite vatten. Det här blir knappt någon storytime nu, för nu går jag till och med runt. Nu är typ ni i kylskåpet. Vattnet är där. Nej. Jag kan knappt... Det är bara för att den är full med vatten. Jag har till och med shorts nu. För det är så varmt här inne. Ser ni? Nej, det ser jag inte. Där. Jag har shorts för det är så jäkla varmt. Men ja. Det var väl det jag skulle säga i det här videoklippet. Det får räcka sådär. Så om ni gillar de här storytimesen, de här längre storytimesen, ska ni tumma upp. Och ni får snart se en annan video, tror jag, när jag har på mig en liten dräkt. Och sen får ni kolla lite på den och ja. Jag kommer visa er. Ja, skitsamma. Det tar jag i nästa videoklipp. Så vi ses i nästa video. Hejdå! Tjaa!